Andreas Ögren, coach idag mot nytt lag. När det vann på straffar 6-5. Vad säger man från sidan av planen? Ja, grabbarna gör en heroisk insats där ute. Och jag vet inte, det känns som att vi är jävligt svåra att slå i år. Så är det bara, vi kör vårat spel in i det sista. Och det faller väl ut. Din egen medverkan var ju ett debattämne här inför matchen. Du var med på värmningen men valde alltså att inte vara med. Hur gick planen där? Ja, jag testade mig och kände att det fanns andra grabbar som var i bättre form än mig idag och hade mer att ge. Så då, de som är bäst för dagen får spela, så är det. Vilka spelare vill du framhålla speciellt idag? Samuel Burström, Daniel Eriksson och så Micke som lägger in avgörande straffen. Men sen tycker jag faktiskt att hela laget ska ha beröm för en riktigt gedigen insats. Det var ingen som väckte ner sig idag. Alla jobbade stenhårt för laget. Ni tog en timeout där med dryga 10 minuter kvar. Hur tycker du att utfallet blev av den? Ja, men det vart lite grann så vi ville vagga in om min falsk trygghet. De gjorde ett 5-2. Ja, precis. Samma sak med Manges 2 där i slutet. Allt enligt planer att vagga in i någon sorts falsk trygghet så att vi kan chocka dem och gå på anfall och hänga dit den. Så det är allt enligt den taktiska planen. Så en 2 minuters utvisning med 40 sekunder kvar, det var alltså en del av planen? Ja, absolut. Ja. Sen plockade ni målvakten, skickade in en extra gubbe i slutet ändå, så ni spelade 4-4. Samuel Burström hänger in kvitteringen. Vad säger man som coach om det? Ja, det är vackert. Det är vackert. Okej, semifinal nu väntar. Det blir alltså Videolife eller Fällfors. Vilket lag vill ni möta? Själva matchen i sig spelar inte så jättestor roll, men mediakampen innan är alltid rolig mot Videolife. Så att, det är väl i sådana fall för det att vi skulle vilja möta dem, men annars spelar det ändå ingen roll. Okej, hur blir det med din medverkan i nästa helg då? Ja, den är fortfarande osäker, men jag hoppas verkligen att jag kan vara med. Jag är jävligt sugen på att dra på med dagarna och in och flippa någon pass där och köra. Så jag ska göra allt för att kunna komma tillbaka, men ingenting är säkert än. Okej, tack ska du ha. Tack.